Ja, vi sätter igång. Vi fortsätter idag prata om återsändningsprotokoll, sådana här ARQ-protokoll, och så kommer vi att börja lite grann på multiple access. Jättekort och koncis repetition här. Vi pratade om kodning som en metod för att rätta och upptäcka fel. Vi pratade egentligen inte så mycket om att rätta fel, men mer om att upptäcka fel. Och sådana här används ju då, det är en kritisk del av ett återsändningsprotokoll, för att mottagaren måste kunna inspektera den mottagarramen för att avgöra, och sen så kunna avgöra med stor säkerhet om den här ramen är korrekt eller inte korrekt då, för att kunna begära återsändning. Det som är viktigt i en kod för att det ska fungera bra, att upptäcka och rätta fel, det är det minsta avståndet. Så det här är en kritisk parameter för en kod. Och det minsta avståndet för en kod med krulligt C här, som innehåller vektorer, fet stil, litet C. Så det här är kodord nummer K och det här är kodord nummer L. Om man tittar på Hamming-avståndet mellan alla de kodorden och hittar de som ligger närmast varann. Avståndet mellan de närmsta kodorden kallas för minsta avståndet för en kod. Och ju större man gör det, desto längre ifrån ligger kodorden varandra, och desto lättare är de att skilja dem åt vid mottagaren. För mottagaren säger helt enkelt att ett fel har uppstått om det mottagna bitmönstret inte är ett kodord. Det är så man gör felupptäckning. Så att mottagaren säger att inga fel har uppstått om det mottagna ordet är ett kodord, och vice versa då. Är det så att det mottagna ordet inte är ett kodord, så säger vi att fel har uppstått. Det som man kan säga då, det är att man kan, om man tittar på ett felmönster, E här, som har ettor i de positionerna där fel har uppstått. Så vikten utav E, det är antalet fel som har uppstått, alltså totala antalet bitfel som har uppstått under transmissionen utav ett kodord. Om E är lika med 0 så har inga fel uppstått. Om E är nollskilt så har fel uppstått, och det är det som vi vill upptäcka. Och då kan man visa att vi kan upptäcka många sådana här bitfelsmönster, men framförallt så kan vi upptäcka alla som har en vikt som är mindre än D-min. Okay. Så att, nu var det formulerat tvärsom här. Vi kan upptäcka nästan alla som är större eller lika med D-min, men inte alla. Det finns vissa felmönster som gör att vi går från ett kodord till ett annat kodord, och de har inte upptäckt bara. Så vad vi letar efter när vi letar efter koder här, det är att vi letar efter koder som har en högt minsta avstånd, det vill säga att D-min är stort. Men sen vill vi att de ska vara effektiva också. Och effektiva, det betyder att de inte lägger till så mycket extra bitar. Om ni tittar på ett kodord här, så antalet bitar i ett kodord är en. Antalet bitar i ett informationsord är K. Så man vill att en är alltid större än K, men man vill att en ska inte vara så mycket större än K. Och det fångar man då i K-takten, så det är K över en. Så den här vill man att K är stort och N är litet, om ni vill tänka så. Så att man vill att K-takten ska vara stor. Om K-takten är stor, då lägger man inte till så många extra bitar i den här kodningsoperationen. Okej. Okay. Så en bra kod. Högt minsta avstånd. Hög takt, eller rate på engelska. Och sen så måste den kunna vara praktiskt användbar också. Och det betyder att själva kodningsoperationen och avkodningsoperationen måste ske på ett effektivt sätt. Så att egentligen att hitta bra koder är inte speciellt svårt. Det svåra är att hitta bra koder som också är lätta att hantera. Och det sista är då att även om man har ett högt minsta avstånd, så vill man ju se till att det finns massa kod eller felmönster som man också skulle vilja upptäcka, som kanske har högre vikt än D-min. Och det fångar man i en egenskap som kallas för error coverage. Om man säger att en kod har högt error coverage, betyder det att den kan upptäcka många felmönster. Ja. Yeah.
Koder som används i praktiken finns en uppsjö då, men för de som vi har gått igenom i den här kursen är såna här singelparitet checkkoder där man lägger bara till en paritetsbit så att kodordet är alla, till exempel alla bitmönster med ett jämnt antal ettor i sig. Jämnt paritet. Sen pratar vi om en lite mer avancerad version av detta som kallas för Internet Checksum som används i IP till exempel för att kolla om IP-headen är korrekt eller inte. Eller för att kunna avgöra, ta ett beslut på det i alla fall. Och sen så det sista vi pratar om är CRC eller Cyclic Redundancy Check Codes. Och de här används flitigt i till exempel Ethernet och även Wi-Fi och 3G och 4G och så vidare. Ja, så de här koderna då används för felupptäckning och det är liksom en del i de här protokollen, återsändningsprotokollen. Så att, vad är ett återsändningsprotokoll eller ett ARQ-protokoll? Jo, syftet är då att man ska kunna garantera en tjänst åt det övre lagret. Så att det här ARQ-protokollet implementeras i ett lager, säg i till exempel i datalänklagret. Det kan även vara på transportlagret eller på något annat lager. Men säg att det befinner sig i alla fall i ett lager. Och syftet med ett lager det är att tillhandahålla en tjänst för lagren över en. Eller hur? Och den tjänsten, man använder ARQ för att se till att tjänsten som man tillhandahåller till lagret över har vissa egenskaper. Nämligen att den levererar paket i ordning, så att i rätt sekvens. Så man permitterar inte ordningen på paketen som skickas och man levererar dem utan fel och utan att duplicera dem. Och det här ska man göra genom att använda förstås ett protokoll i ett lager använder tjänsterna utav protokollet som ligger under. Och säg att lagret under har en väldigt otillförlitlig leverans eller tjänst, det vill säga att den tappar paket eller ja, kan skifta om paketen när de skickas över kanalen eller ja, beter sig på ett konstigt sätt, har en massa fel i sig. Då vill man alltså kunna rätta till det med det här ARQ-protokollet. Och det låter sig göras. Och det som man byggstenar för ett ARQ-protokoll då, det är en felupptäckande kod. Och då vill man ju ha en tillräckligt bra kod. Och tillräckligt bra kod, det beror ju lite på hur dålig tjänsten är under den, så att säga. Så det finns lite olika koder som man använder. Och sen så vill man att den ska vara praktisk och jobba med, så vara lätt att implementera och så vidare förstås. Och sen så använder man speciella kontrollmeddelanden som man skickar tillbaka till sändaren. Och det kallas för ACK eller acknowledgements. Och ibland så kallas de också för positiva acknowledgements. Och så kan man även använda sig av negativa acknowledgements. Och vi kommer toucha lite på det idag. Och en ACK betyder i princip så här att jag har tagit emot ett felfritt paket, tack så mycket. Och ett NACK betyder att jag tog emot ett paket här som visserligen jag kunde avkoda, men det var inte det jag ville ha. Så kan du skicka något annat till mig istället. Det är ungefär så. Så det finns två nivåer av feedback då. Tack, jag fick det rätta. Eller tack, det här var ju kul, men det var inte riktigt det jag ville ha. Ungefär de två meddelanden finns. Och så har man alltid en timeout och det har man för att när sändaren skickar ett paket, om sändaren inte får ett svar inom en viss tid så antar sändaren helt enkelt att någonting har gått fel och skickar paketet igen. Så det är de grundbultarna så att säga. Och sen så finns det en uppsjö med olika varianter utav ARQ-protokoll som använder de här på lite olika sätt då. Och vi pratade lite snabbt om ett protokoll förra gången som kallas för stop and wait. Ja just det, vi kommer strax till det. Men så om man skulle gå in i lite mer detalj för ett ARQ-protokoll. Så ett ARQ-protokoll på sändaren tar emot SDDU:er från lagret ovanför som sen ska skickas över kanalen. Så sändaren tar SDDU:er från lagret ovanför och sen skapar en ram. En ram som sen ska skickas utav lagret som ligger under den. Och den här ramen består ju då förstås utav STDU:en, alltså payloaden som man fick. Men sen så lägger man till en header och även felkontrollbitar.
Så man lägger till en header och i headern så finns massor med saker med bland annat ett sekvensnummer för att man ska hålla ordning på vilket ja, det behövs för att hålla ordning på saker och ting när man kommunicerar med sin protokollpartner på andra sidan nätet. Så vi skickar och sen så skickas den här ramen då. Så vi trycker ner det i lagret under och så skickas det iväg och så dyker det väl upp förhoppningsvis då på andra sidan. Och samtidigt som man skickar så startar man en timer och det är för att om det tar för lång tid innan man hör någonting så antar man att paketet har försvunnit så ska man skicka igen då. Så om timern går ut så skickar man ramen igen, det vill säga att man gör steg 3 igen. Är det så att man får en ack från andra sidan där jag kan avkoda acken också och att den har rätt sekvensnummer, då antar jag helt enkelt att nu gick allting har gått bra, nu har jag skickat iväg den här STDU:n och då kan jag glömma bort den och sen så kan jag gå tillbaks till 1 igen och plocka en ny STDU från lagret ovanför. Så det är sändaren. Mottagaren då tar emot paket, tittar på dem. Är det något fel i paketet? Är det fel i paketet då slänger man det. Det vågar vi inte lita ett smack på. Liksom. Vi använder det inte. Vi vill inte röra det ens. Vi slänger det bara. Men om det är så att det är inga fel i paketet, då går vi vidare och då kollar vi sekvensnumret. Är det korrekt? Det vill säga, är det här paketet ett paket som har det sekvensnummer som jag förväntar mig att få? Och är det så, då verkar allting bra och då skickar jag upp STDU:n till lagret ovanför. Och sen så väntar jag på nästa ram. Och sen så då skickar jag... Jag uppdaterar också sekvensnumret, för nu har jag fått det som jag väntade på och då uppdaterar jag mitt eget sekvensnummer. Och det sekvensnumret skickas tillbaka i acken till sändaren. För då vet sändaren att just den här STDU:n har kommit fram. Är det så att sekvensnumret är fel, då kan jag välja att skicka en ack ändå. Fast med det gamla sekvensnumret som säger så här, och det är ett typ av NAC kan man nästan säga. Det vill säga att jag fick ett paket, jag kunde avkoda, det verkar vara korrekt, alltså det är inga fel i det, men det var inte det jag ville ha. Kan du skicka det här igen? Jag ville ha det här paketet istället. Så då skickar man en ack med det gamla sekvensnumret. Okej, okay. Och sen så om fel händer så slänger man ramen helt enkelt. Några frågor på detta? Okej. Okay. Verkar ganska logiskt då. Ja. Man kan säga så här att de här idéerna och återsändningsprotokoll så här, de verkar otroligt enkla när man tittar på dem. Men det är massor med små detaljer som gör att de blir lite... Det finns massa subtila saker i de här protokollen. Så man får faktiskt läsa på det här lite grann också om man ska förstå det. Och sen är det också det som jag kommer presentera nu. Det kommer jag kalla för stop and wait och Selective Repeat och även Go Back N. Det är tre huvudprotokoll. Och de finns också i lite små varianter. Så om man läser om det här i andra böcker och så vidare så kommer det finnas små skillnader då. Men huvuddragen är ändå de samma. Okej. Okay. Så det här, så i princip så beskrevs här Stop and Wait-protokollet. Och det som är speciellt med Stop and Wait då, det är att man har sekvensnummer som är binära så att egentligen så kan man ju tänka sig en sekvensnummer som ett tal som man räknar upp hela tiden. Man kanske börjar vid 0, 1, 2, 3 och så vidare. Men om man har skickat då 3 miljarder paket då blir de här sekvensnumren ganska långa. Och de ska ju sitta i en header och man vill ju inte liksom slösa på bitar i en header. Så någon gång så måste man ju liksom återanvända sekvensnummer. Och det minsta antalet sekvensnummer man kan ha det är väl 2 då kanske. Det verkar inte vettigt att skicka ett sekvensnummer hela tiden. Så att stop and wait behöver ett binärt sekvensnummer, säg 01 då. Så oavsett, ja just det. Så att STDU:erna, de som skickas, de numreras som 0, 1, 0, 1, 0, 1 och så vidare. Och mottagaren har också ett sekvensnummer som kallas för... Ja just det, först då. S-last då. Det är sekvensnumret för den sista skickade ramen. Så om jag är sändare så har jag S-last lika med 0. Och så skickar jag den.
Och så när jag får en ny STDU, då sätter jag SLAS till 1 och så skickar jag den. Får jag en ny STDU så sätter jag SLAS till 0, 1, 0, 1 så vidare. På mottagaren så tar jag emot, så har jag någonting som kallas för RNEXT. Och det är det paketet jag vill ha. Okay, det är sekvensnumret på det paketet jag vill ha. Inte det jag precis fick, utan det jag vill ha. Så att om sekvensnumret på sändaren är 0 och sekvensnumret på mottagaren är 0, då är allting okej, så att säga. För då när nollramen kommer över, då accepteras den utav mottagaren. För det var, mottagaren ville ha nollramen. Men är det säg 0 på sändaren och 1 på mottagaren, så vill mottagaren ha 1-ramen, inte nollramen. Så när nollramen kommer över så kommer den att slängas bort. Den kommer aldrig levereras upp till lagret. Okej, okay, så att en mottagaren accepterar en ram med sekvensnummer S-last om och endast om S-last är lika med R-next. Fråga. Ja, det blir automatiskt så, för du skickar inte en ny ram förrän du har fått ack på den som du skickade precis då. Så där. Så vi kommer se ett timingdiagram här alldeles strax. Mer frågor? Ja, så sändaren är lite mer detalj då. Så finns det två stycken tillstånd i säljaren. Antingen ready eller wait. Och man måste ju också starta upp någonting. När man slår på liksom på knappen på alla grejer, vad händer då? Jo, då sändaren lägger S-last lika med 1. Så initieras sändaren. Och sen när man hamnar sen i ready state, alltså i redo tillståndet. Och då väntar den helt enkelt på en STDU från överlag. Så om jag är sändaren så här, jag vaknar till, jag sätter okej, S-last till 1 och så väntar jag. Ja, kommer det något då? Ja, så kommer det någonting. Och när jag får en STDU, då uppdaterar jag sekvensnumret till gamla sekvensnumret plus 1, det vill säga flippar den bara då. Och den var ju 1 alldeles nyss, och då blir den 0. Så den första ramen som jag skickar är nollramen, om jag är sändare. Så startar en timer och så skickar jag iväg den. Shop, så här. Så. Och sen så går jag till wait state. Och i wait, då väntar jag på en ack från andra sidan och vägrar att ta emot STDU från lagret ovanför, för att jag är inte klar med den som jag redan har fått då, som jag håller på att skicka. Så jag blockerar mitt övre lager och säger, nu får du lugna dig, jag gör ingenting för dig just nu, jag håller på att skicka din tidigare ram här. Och då kan två saker hända då. Antingen så går timern ut och då har ju någonting gått snett och då skickar jag över STDU igen, eller så får jag en ack-ram från sändaren. Från mottagaren förstås. Mottagaren skickar en ack till sändaren. Och då tittar på den där acken. Och för det första så kan ju acken också ha, den har ju skickats över ett kommunikationsnät, så det kan mycket väl vara fel i den. Och är det fel i den, ja då slänger jag den. Är det så att det inte är fel i den, om det inte är fel i den, så tittar jag i sekvensnumret. Och är sekvensnumret fel, då struntar jag i den också. Men är sekvensnumret rätt, då vet jag att mottagaren har tagit emot den ramen som jag håller på att skicka. Som jag håller på att skicka liksom febrilt här. Okej, och då vet jag så här, jättebra, då gick den bra. Och då kan jag uppdatera, eller rättare sagt, och det gör jag genom att kolla på acken. Och acken skickar med RNEXT. Så det är sändaren som säger vad den vill ha. Om den vill ha NES. Okej, nu börjar jag igen. Jag skickade ju nollramen. Om jag får en ack tillbaks med noll i sekvensnummer, det betyder att sändaren vill ha noll. Det betyder att den inte fick min nollram. Då får jag skicka nollan igen. Är det så att jag får tillbaks en ack med 1, det betyder att den vill ha nästa ram. Och då vet jag att nollramen har gått över. Och då går jag upp i ready state igen, accepterar ny STDU och så vidare. Hänger ni med? Okej. Ja. Mottagaren då, den initierar också med RNEXT lika med 0. Och det betyder då att den förväntar sig nollramen. Så den startar upp och den förväntar sig att få en nollram. Och det är precis det första ramen som sändaren kommer skicka.
Okej, okay. Så den väntar på mottagen ram och tittar då sen, när den väl får en ram så tittar man så här, okej, okay. Har vi fått några fel? Då slänger vi ramen. Är det så att vi inte hittar några fel i ramen, då kan vi börja processa saker och ting. Och då tittar man på sekvensnumret. Och är det det sekvensnumret som jag ville ha? Det vill säga att S-last är lika med R-next. Jag har en lokal variabel som heter R-next. Så jag kollar då i ramen som kom in, hade den rätt sekvensnummer. I sådana fall accepterar jag den. Och är det så att det stämmer, då skickar jag upp STDU:n till mitt övre lager. Och sen så uppdaterar jag mitt sekvensnummer. Och så lägger jag det i en ack och så skickar jag tillbaka den. Så jag fick nollramen, jag uppdaterar min sekvensnummer till 1, lägger det i acken och skickar det tillbaka. Ja. Är det så att sekvensnumret inte är det rätta, då slänger vi ramen, för den ska inte upp till mitt övre lager. För att det är fel ram. Och så skickar jag en acken då och säger nej, det var inte den jag ville ha. Jag vill ha R-next-ramen. Och då vet mottagaren, sändaren att den ska skicka ramen igen. Ja. Frågor? Verkar det logiskt eller virrigt? Ganska logiskt. Ganska logiskt? Okej. Right. Så att i normal operation så ser det ut någonting sånt här då, att vi får en STDU, jag börjar med S-last lika med 1, fick en STDU, uppdaterar sekvensnumret, skickar den över här, så 0 här är S-last. Så det är där, vad ska vi säga, persikofärgade fältet här är S-last då. Sändaren tittar, ja just det, så startar man en timeout också. Sändaren ser, okej, det var rätt ram. Levererar nollan och uppdaterar då sitt sekvensnummer till 1 och skickar en ack över med det sekvensnumret. Okay, så nu har transaktionen gått precis som den ska göra. Den ramen gick över hit och allting verkar vara bra. Och sen så har jag uppdaterat mitt sekvensnummer. Så kommer nästa ram ner från övre lager här. Och då uppdateras S-last till 1 och så skickar man över en ram där och så kanske den försvann på vägen. Och då är det ju, måste ju vi kunna komma tillbaka från det här felfallet. Och det görs helt enkelt genom att timeouten slår till här. Och då vet sändaren att, eller då antar sändaren att någonting har gått fel och så skickar ramen igen. Och startar en timer. Men i det här fallet så gick den ut då. Så här, så man håller på att uppdatera sekvensnumren genom att inspektera det sekvensnummer som finns i headern för det paketet som man tog emot. Både sändaren och mottagaren gör det. Och sen så fortsätter det så här. Ja. När låter man en nack gå tillbaka och visa det där istället för att låta tiden gå ut? Ja, det är ju lite man behöver inte skicka nackar i det här läget, utan man kan lita på att sändaren kommer alltid skicka om ramen om den inte har hört någonting. Men vi kommer se i lite senare att en nack kan hjälpa sändaren att snabbare komma tillbaka på banan. Men i det här fallet så behövs det egentligen inte då. Jag menar, man skulle kunna tänka sig att vi struntar lite, vi går vidare. Ja, och så fortsätter det så här. Och är det så att man tappar ackar så inte det är några större problem heller då. För att i det här fallet, vi skickar den där ramen, den var levererad. Och så ska den ramen ackas. Och den ackas genom att säga att jag vill ha ram 1. Jag vill ha ram 1, det betyder att jag har fått ram 0. Eller hur? Den försvinner, så sändaren vet inte om detta. Och timern slår ut här och så skickar den då förstås ramen igen. Nollramen, inte ettramen då. Och mottagaren i det här läget då tittar på sekvensnumret här som har 0 och tittar på vad den förväntar sig. Och den förväntade sig 1 då. Vilket då fattar mottagaren här, okej, nu har sändaren skickat samma paket igen. Och då kan man, då slänger man den ramen, alltså den levereras aldrig upp här till övre lager. Men däremot så skickar man en ack med en etta igen. Och då kan det ju nu fattas en timeout här då, som ska gå här. Om man tänker sig att den här timeouten är väldigt lång,
så kan sändaren på tidigt stadium få reda på att någonting har gått fel och skicka nästa ram lite snabbare än att vänta på en timeout. Så det är lite sådana saker som gör att man kan, att det kan vara vettigt att skicka en ax här. Ja, och för övrigt så måste ju här sändaren måste ju fatta någon gång att jag har tagit emot ram 0. Annars kommer sändaren fortsätta och envisas och skicka nollramen hela tiden. Ja, men det här verkar funka då. Och sen så, ett annat problem man har, det är att sätta timeouten här på, till något vettigt. För det beror lite grann på hur lång tid det tar att skicka en ram över nätet och sen få en ack tillbaks. Och det kan vara lätt att uppskatta i vissa lägen, kan vara svårt att uppskatta i andra lägen. Ett läge som det är svårt är ju när man skickar det över internet till exempel. Till andra sidan jordklotet, går igenom 30 routrar på vägen. Man vet aldrig vad som händer i de här routrarna. Och då kan den här tiderna variera rätt mycket. Är det så att man bara skickar det över en kabel från punkt A till punkt B så är det ju samma tid hela tiden. Och då är det lite mer predikterbart. Men att sätta timeouten är ju en lite klurig sak här då. Ja. Hur bra är det här då? Vi måste ju kunna analysera det här. Vad är det som säger att ett protokoll är bra? Jo, man vill ju ha effektiv överföring förstås på något sätt. Och det fysiska lagret, det tillhandahåller en viss datatakt. Säg 1 megabit per sekund eller 1 gigabit per sekund. Och den datatakten vill vi ju kunna använda på ett vettigt sätt. Så lagret ovanför oss uppfattar att vi har en hög datatakt, alltså 1 gigabit. Vi vill använda lagret under på ett effektivt sätt då. Och ett sätt att analysera det på, det är att beräkna något som kallas för den effektiva datatakten och transmissionseffektiviteten. Så det ska vi göra nu för stop and wait. Här. Nu tänker vi oss att vi har något, en sändare, ett väldigt enkelt fall. Vi har en sändare och en mottagare, TXRX. Och sändaren vill ju förstås skicka ramar då till mottagaren här. Så vi har någon lina av något slag. Lite oklart vad det kan vara, men det är någon, ja, kanske twisted pair eller en radiobärvåg eller någonting sånt där. Så här skickas då ramar på den här linan. Och sen så har vi, tänker vi oss det här tankeexperimentet, att vi har en annan lina som går åt andra hållet här. Där man skickar ackar. Så. Och de här kan vi skicka samtidigt. Så vi har ibland som kallas för full duplexkommunikation. Att man kan skicka data åt bägge hållen samtidigt. Så vi tänker oss att vi har här då full duplex. Och så ska vi rita upp ett timingdiagram här nu då. Och det här, de här diagrammen kommer vi se några gånger här nu framåt här då. Så vi går igenom lite långsamt första gången här. Så, så ska det förhoppningsvis bli lättare att förstå de här. Så att vi har någon tidsaxel här. Där vi har sändaren på den här sidan. Och sen så har vi en RX-tidsaxel här också. Och vid något tillfälle här, säger vi den här tidpunkten, så börjar sändaren skicka den här ramen, en ram över kanalen. Så det här kan vi säga är vid första biten av ramen. Så det är då den går ut på kanalen kan man säga. Och den här biten kommer då att åka över kanalen. Så vid någon annan tidpunkt lite senare så dyker den upp i mottagaren. Och så fortsätter och skickar bitar här fram till en annan tidpunkt som är sista biten hos ramen. Så att det är ju en tidsutsträckning här som motsvarar ramen. Så här är då sista biten hos ramen. Den här ska ju också över då.
Så vid den här tidpunkten så dyker den första biten i ramen upp hos mottagaren och här är sista biten hos ramen fram hos mottagaren. Okej. Skillnaden mellan den tidpunkten och den tidpunkten är utbredningstiden. Vi kallar den för T-prop. Prop för propagation. Okay, det är den tiden det tar rent fysiskt att gå över kanalen. Det går ju ganska snabbt, kanske med halva ljushastigheten eller nära ljushastigheten eller någonting sånt där. Men det är lite beroende på vilket avstånd det är, så kan det ju ta allting från några nanosekunder till kanske någon mikrosekund. Va? Är det dessutom över flera hopp så kan det ju ta flera millisekunder för fördröjningar i varje router och så vidare. Okej, men vi har någon utbredningstid i alla fall. Och tiden det tar att skicka en ram, det kallas för TF, alltså för frame time eller frame duration. Och sen så när ramen har dykt upp vid mottagaren så kan mottagaren kan inte göra ett smack egentligen förrän den sista biten har dykt upp. För vi kan inte kolla om den här, ja, man kan börja lite förprocessing och så vidare. Men först vid den här tidpunkten kan man börja beräkna CRC:n för att kolla om den här ramen är korrekt. Så, och det tar ju lite tid också, så vi har någon processningstid här. Processingtid så. Och om allting har gått vägen här nu så är ju rätt sekvensnummer, det är inga fel upptäckta och allting sånt. Och det beslutar sig senare för att allting är superbra här i det här läget. Och så ska den uppdatera sitt sekvensnummer, så ska den skicka tillbaka en ack. Och den här acken ska ju gå över till sändaren då. Så den tar ju en viss tid också. Normalt sett är ju acken mycket mindre än en ram då. En ram kan ju vara 1500 byte kanske, en ack kanske 25 byte eller någonting sånt då. Så ackmeddelandet är typiskt sett lite mindre här då. Men den tar ju trots allt någon tid va. Så den här tiden här, den kallar vi för T-ack. Och sen så har vi ju då återigen någon utbredningstid här, T-prop. Och sen så kan ju då mottagaren måste titta på den här acken, avkodaren, bestämma om det var rätt sekvensnummer och allting sånt. Det tar lite processingtid här. Okej, så då lägger vi till en processingtid här också. Och så låtsas vi att processingtiden är samma i sändare och mottagare då, för enkelhets skull. Okej, så det här är alla de tidsvariablerna som ingår i en transaktion då. Skicka på en ram lite processing, skicka en ack lite processing. Så nästa ram kan ju skickas först vid det här tillfället. Här kan ju nästa ram komma skickas då. Okej. Känns det okej? Okay? Ja? Okej. Okay. Right. Ska jag byta penna. Om vi då ska skriva upp lite ekvationer här. Den här ramtiden, TF här, den beror ju på förstås hur många bitar det är i ramen och sen beror den på bittakten. Så att om vi har NF bitar i en ram och delar det med datatakten på lagret under, säg det fysiska lagret då, då får vi ju utsträckningen av tid för den här ramen. Så NF. Så om vi har NF antalet bitar i ramen och R datatakten i bit per sekund, så blir NF delat med R tiden det tar för, som ramen tar i kanalen så att säga. Det är den tid det tar att skicka NF-bitar. Okej, T0 är hela den här tiden.
T0 kan vi tolka som den tid det tar att skicka ramen om inga fel har uppstått. För vi har fortfarande inte introducerat några fel här. Om allting går precis som det ska så tar det T0 sekunder att skicka den här ramen. Och T0 det är ju helt enkelt 2 gånger den här utbredningstiden och 2 gånger processingtiden plus ramtiden och T-ack. Ja just det, ack-tiden här, det är ju, beror ju på hur många bitar det är i acken delat med datatakten. Precis som samma ekvation som den då. Okej. Okay. Så, om jag nu ställer frågan här, se om ni fixar den. Vilken datatakt upplever lagret ovanför i en sån här setup? Ja, skit i felen. Eller strunta i felen. Det här är på video. Så. Ja. Strunta i felen. Så felfri transmission, det bästa vi kan hoppas för. Vilken datatakt kan erbjuder vi nu övre lagret? Ja, nästan. Nästan. Ja, just det. Det är bitar per sekund. Va? Så hur många bitar skickade vi? Nyttobitar. Delat med tiden det tog att göra det. Så den effektiva datatakten RF, och så skriver vi en nolla här, och nolla är för noll fel då. Ja, det var den här notationen som används i boken då. Den är ju då antalet nyttobitar. Och vad är antalet nyttobitar? Jo, det är ju då NF. Det är antalet bitar i ramen. Men kom ihåg att ramen också innehåller en header och CRCA-bitar som inte är payload. Alltså payload är ju de bitarna som är i STDU:n som jag har fått från övre lagret. Så för att dra ifrån header-bitar här, eller overhead-bitar, låt oss kalla den för NO. Och så ska det delas med TO här då. Och NO är antal bitar i header etc. Ibland så kan, brukar man prata om protokollets overhead i bitar då. Okay, så det är det här som är den effektiva datatakten då. Och sen kan man ju beräkna någon typ av effektivitet hos det här. Äta som är effektivitet. Och så äta noll för att det inte är några fel. Och det är helt enkelt kvoten mellan den effektiva datatakten och den riktiga datatakten som lagret under hade då. Verkar det okej? Ja. Så nu är det bara att sätta in siffrorna här då. Så får vi att den här saken är ju då nu ska vi se så att jag gör det här rätt. Ja, okej. Vi fortsätter här helt enkelt. Och så sätter vi in den effektiva datatakten som är NF minus N0 genom T0. Så gånger 1 genom R, så. Och det är NF minus N0. Och så sätter vi in T0. Och T0 hade vi som 2 T-prop, 2 T-pros, TF plus T-ack. Så låt oss skriva in det här då. R gånger 2 T-prop plus T-pros plus TF gånger R. Och TF gånger R. TF gånger R är NF. Okay. Så vi får NF kvar här. Och sen så får vi ett NA för antalet bitar i acken. Så R gånger T0 är det där.
Och sen så kan vi ta och dela med täljare och nämnare med NF. Så får vi här 1 minus N0 genom NF i täljaren. Och i nämnaren så får vi 1 plus NA genom NF plus 2, vad skriver vi här, R 2 T-prop plus T-pros genom NF. Va? Så. Okej, okay. Så den här effektiviteten, vad är det högsta värdet vi kan hoppas på här? Ja, det är ju när den effektiva datatakten är lika med den datatakten som vi har på lagret under. Vi kan ju inte gå över den förstås. Så det högsta vi kan hoppas på, det är ju 1 här. Och vi ser att vi får ju 1 här, 1 minus det här. Så det här är ju någon typ av förlust. Eller hur? Och den förlusten vi har här, N0 genom NF, det har ju att göra med antalet overheadbitar jämfört med antalet nyttobitar på något sätt. Så det här är det relativa antalet overheadbitar i en ram. Okay. Så det här är ju då förlust på grund av protokoll då. Och sen i täljaren här så ser vi att här skulle vi vara glada om vi delade med så litet tal som möjligt, till exempel 1 då. Och då ser vi att vi har 2 förlusttermer här. Dels så har vi en förlustterm här som beror på det relativa antalet ackbitar jämfört med ramens längd. Så att vi vill ju hålla acken så liten som möjligt. Och sen så har vi den här termen här. Och den här termen kommer dyka upp i lite olika former. Men den brukar ibland kallas för en delay bandwidth product. Vad ska man kalla det på svenska då? Fördröjning bandbreddsprodukt. Och bandbredd är då i det här datavetenskapliga meningen, det vill säga datatakt. Så vi har någon bitar per sekund gånger någon tidsvariabel. Det är någon typ av delay bandwidth product. Och sen är den normerad med ramen här, ramlängden här. Så vi ser att vi kan få ganska dålig effektivitet. Vi får dålig effektivitet när det här talet är stort. Och när får vi dålig effektivitet när det här... hur får vi det här stort? Ja, om vi håller ramen lika lång, säg att vi har 1250 byte som vi ska skicka. Och sen så är vi inte nöjda med datatakten som vi får för högre lager. Vad gör vi då? Ja, men då skruvar vi upp datatakten för lagret som är under. Ja, det var inte jättebra. För att fördröjning och processingtid är väl fixt. Det där är fixt. Det enda som vi möjligtvis kunde variera här är datatakten för undre lagret. Vi kanske byter ut det undre lagret mot ett vassare lager. Vi går från 1 megabit till 10 megabit eller 100 megabit eller 1 gigabit i lägre lager. Men då ser vi att vi får faktiskt ett större tal här. Så effektiviteten går ner då vi ökar prestanda på lägre lager. Och det är ju inte jättebra. Sådär, men vi tar en... Nej, det gör vi inte. Vi har 1 minut kvar. Nej, det har vi inte. Så vi tar en paus på en kvart.